Hallå, hallå! Hallå! Då var vi tillbaka i den här Adventure Map-historien här eftersom jag har jätteproblem att spela in FTB just nu. Jag ska lösa det, jag lovar, men det funkar inte, så därför måste vi spela Adventure Map. Jag ska titta på det ikväll, får vi se eller någonting, om jag inte fastnar i Battlefield. Det är nämligen så att jag har jätteproblem med att spela in FTB. Jag vet inte varför, det är någonting med Java eller vad fan som helst, jag får fixa allt det. Hur som helst så går det bra att spela Adventure Map och våran Let's Play. Så att då får det bli det fram tills jag löser det. Och jag lovar att jag ska lösa det så fort jag bara kan. Då fortsätter vi på den här roliga grejen då. Ja, vi fick lite tips i kommentarerna. Och det var så som... Eller, vi har inte testat än om det funkar. Jag sa ju att det betyder med tvärtom tillhörande... Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Jo, men du sa något sånt. Fast jag förstår fortfarande inte, för det var någon som skrev i kommentarerna röd och grön. Ja, men det är så jag tänker. Hur? Motsatsfärgerna. Vadå motsatsfärgerna? Ja, men om du har en rund ring med alla färger, ja, så ligger de i en speciell ordning. Och sen så är det liksom den som är på andra sidan. Mm-hmm. Så röd är mot grön och någonting är mot någonting. Svart mot vit. Vi fick ju den här lysa så en som gång. Han sa... Skoffert. Alltså han, nej, var det skoffert i beskrivningen? Mm. Mm. Det här att typ om du tittar på något svart i typ 30 sekunder och sen tittar på en vit yta så... Yeah! Nej. Så man tittar på en flagga så här. Som man gjorde på Rikis, tittar man på flagga, tittar på en annan flagga så blir det plötsligt Finland. Ja, men precis. Okej, okay, men kan du de färgerna i huvudet då? Nej. Men röd och grön. Men lila var blå. Nej, jag kommer inte ihåg. Men vi provar röd och grön då. Mm. Jag ställer mig på röd. Mm, okej. Okay. Men vilken grön då? Inte den. Ja. Men om jag ställer mig på grön då? Ja, jag tar röd, vet du. Det är sen gammalt. Men det kanske var den vi låste upp. Vi har redan låst upp den ju. Jag tror det var den. Okej. Blåa. Blåa blå. Det var ju massa blå. Jag vet. Jag testar de olika. Nej. Men ska det vara blå då? Vet du det? Nej. Okej. Vad var det mer? Orange och... Vad har jag för färg? Vad kan gul vara då? Är gul och lila? Nej. Nej. Kolla Skofferts kommentar. Du som inte spelar in. Okej. Okay. Men du, jag kan ta fram den där ringen annars. Jag tar fram ringen annars. Vad heter det? Komplimentfärger. Complementary colors. Okej. Okay. Aj. Då har jag den här. Lila och gul. Lila och gul. Då står du på lila. Tar jag gul. Nej, men vad fan. Eller? Det här är väl gul, eller? Ska jag ställa mig på gul då? Okej, jag tar lila. Händer inte ett skit. Ta nästa. Åh, fan. Och röd och grön då. Mm. Blå och typ orange. Och typ orange. Då tar jag typ orange. Ljusblå med mörkare orange. Mörkblå med ljusare orange. Ja, men jag står på orange nu. Står du på orange? Mm. Testa. Vad skulle jag ha? Blå, sa du. Nej. Nu ställer jag mig på orange. Men har du ingen annan blå? Nej, jag har bara en. Nu! Ja! Ha. Find all combinations. Det är bara fortsätta. Okej. Okay. Vad har vi mer då? Typ den ljuslila eller?
Ljuslila. Vad är det? Cerise. Den är typ ljusgrön. Testa Om ljusgröna. jag ställer mig på den ljusgröna. Testa. Nej. Då testar jag på ljusgrön. Nej. Nästa. Men vänta, stå kvar. Jo, oh, jävlar. Det är det man går av dem. Eller så tar det en stund. Ja, man kanske måste stå kvar. Ja. Men ska vi ta röd och grön igen då? Nej. Nej. Då har vi nog tatt. Tror du? Mm, jag vet inte. Ja, det kanske det var eftersom vi gick på blå sen. Det var då den lös. Och det, om det tar ett tag. Men har vi tagit blå då? Nej, blå och... Ljusblå. Orange. Okej, jag tar orange då. Men står vi inte på orange? Men jag kanske har stått på fel och så. Vi bara står upp och tittar på den här. Fångarna på fortet när man väntar på pengarna. Jag tar sån jädra tid hela tiden. Monique! Släpp ut tigrarna! Fick vi då lysa på gul då? Jag vet inte. Vad skulle det vara gul och? Lila. Mörklila. Det har vi inte testat. Har vi inte? Nej. Jag måste kolla vilken så att jag står på rätt med. Nu står jag på lila. Jag står på gul. Okej, men ställ på lila nu då. Suckostön. Hej, testa någon av de andra lila då. Jajamän! Är det? Ja, hur många kombinationer tror du det är då? Vi har haft 4 nu, tror jag. Vilka är det vi inte har klarat då? Ja, jag vet inte. Säg nästa bara. Ja, men det är skitsvårt. Ja, så är det. Men sök på det istället då. Kanske inte måste gå efter någon jävla cirkel. Ja, typ att man får det i text liksom. Ska vi testa röd och grön ändå, eller? Blå, orange, gul, violett, röd, grön. Det var de som stod. Blå och orange. Har vi tagit det? Ja, jag tror vi gjorde det, va? Herregud, jag kommer inte ihåg. Jo, jag tror vi tog den. Ta nästa. Men då? Säg en färg då. Svart. Har du då? Mm. Men då har inte jag. Du behöver inte ha svart. Men jag är inte vit heller. Är vit komplementensfärgen? Komplementens. Nej, vet inte, det kanske inte ingår där. Jag vet inte. För det finns inte i ringen. Nej. Då tar vi ljusblå. Ljusblå är typ orange. Men det har vi testat, va? Ja, men vi testar igen. Ja, jag står på ljusblå. Ja, det har vi faktiskt gjort. Men det kanske... Jag måste ju ställa mig på blå med. Om du tar orange. Nej. Det tror jag inte. Men jag menar, hur många kombinationer är det då? Det är ju ingen som vet. Eller? Det står väl inte här, va? Men jag tänker... Om jag ska ta alla mina så blir ju hälften av dem en gång till med det. Vad menar de med det här? Look at the other side to see if you are right. Ska det synas någonstans då? Ah, ja. Nästa. Vad är det då? Har vi verkligen tagit röd och grön? Men ta alla dina färger. Börja med en. Som jag har här? Ja. Grön. Ja. Vad ska jag stå på då? Röd. Ja, då har vi testat den. Ja, och då gör vi tvärtom. Att jag ställer mig på röd. Står du på röd? Och så tar den andra gröna här.
Då har vi testat det också. Ja, men ta ljusgröna också. Men jag har gjort det. Jag har tagit båda. Ja, då tar du lila. Rosa då? Rosa, vad är det då? Nej, det finns inte. Finns inte rosa? Nej, jo här. Och det är ju typ lite så här fulgul. Jag vet inte vad fulgul är, men... Nej. Eller är det... Ska jag ta ut grönt? Jag vet inte fan. Det här var verkligen jättesvårt. Men fick du inte fram det i text? Nej. Joho, Wikipedia säkert. Nej, för det stod bara tre färger där. Ja, men här då? Nej, gult, violett, orange och blå. Men kan det vara så att det vi gjorde sist inte finns kvar? Det lär du väl göra. Ja. Mm. Det står liksom bara exempel på. Ja, men någonstans finns det. Ja. Mm. Ja, nu ska jag googla. Syns snart. Okej, hej då. Hallå, då var vi tillbaka. Hallå. Nu har jag också en sån här cirkel, men det hjälper. Vad fan? Ringer det? Svara sen. Det hjälper ju föga med såna här cirkel, eller? Men jag tycker vi har testat det mesta, eller? Ja, vi har gjort det. Ställer på ljusgrön. Står du på ljusgrön? Mm. Jag tror att kombination, vi ska ha en kombination på alla hos dig. Tror du inte det? Du jo. Står på ljusgrön. Då ska jag stå på den här. Cerisa. Det hjälper ju inte ett skit. Nej. Sen tar du nästa som är din ljusblå, va? Mm. Då ska jag stå på orange. Händer inte ett skit. Sen så är din nästa lila. Mm. Då ska jag stå på gul. Oj, där. Oj, oj. Fasen, vilken tid det tar. Ja, men var det den här vi fick rätt för eller den förra vi fick rätt för? Ja, exakt, vi får stå länge på alla. Uh-huh. Ja, vilken var din nästa? Ja, nu står jag på lila. Nästa är ju den där cerisa. Ja, stå på den cerisa då. Vi får stå mycket längre på alla. Ha. Ha, vad har du gjort idag då? Jag har käkat lunch. Ja, trevligt. ha. Så här länge kan vi inte stå. Nej, nu räcker det. Vilken är din nästa? Rosa. Rosa finns liksom inte. Nej, jag sa ju det. Jag står kvar på den här. Se om det är det de menar. Ha. Men jag kan inte jag bara stå den här och du springer runt på alla dina knappar så hittar vi en till slut. Ja, jag vet inte. Det är ju helt efterblivet det här. Ha. Ja. Nu fattar vi vad vi ska göra, men det funkar ju inte. Nej. Ha, vad är din nästa röd? Mm. Så kapar den här gröna. Bum, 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 bum. Men det står så här, titta på andra sidan om du har rätt. Förstår inte. Joel. Ja, men stå där och så springer du runt. Ja. Ja, fy fan, det är ju, stämmer ju inte. Ja, stå på nästa då. Orange. Jag springer runt. Den har vi fått lampa för, tror jag. Ja. Ja, det kan inte vara många kvar nu, alltså.
Ja, nästa. Ja. Jajamän. Varför gjorde du inte så här från början? Ja, Ja, det kan man nästa. undra. Japp. Bam, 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 bam. Vi går över dagstänkta bergfall. Jag kommer inte ihåg vilka vi har fått rätt för, liksom. Där! Nu kom du någonting här. Ändepärlor får jag. Jag med. Det var hur lätt som helst. Gud, ja. Hur många fick du? 4. Jag med. Tror du att vi ska teleportera oss någonstans? Ja, in i de här hörden här kanske. Men det går ju inte. Det är klart det gör. De är för små. Ja, men det är dess. Ah, inget. Men om man missar några här man kör då? Man måste göra kombinationerna igen då. Ja, kanske man måste, jag vet inte. Men alltså, jag vet inte om jag hittar upp dit. Det går inte. Men jag landar på träet här. Vad har du där borta då? Vadå? Det andra röda borta. Det är massa flygande block överallt. Men du har ju ett rött kors där borta typ. Ja, men det är över dörren jag kom ifrån. Okej, jag är på andra sidan. Jag tror inte jag är det jag ska vara. Är det så? Jag tror jag kastade bort mig alldeles för långt. Ja, jag ser det långt där borta. Ja. Det var nog inte riktigt tänkt så. Jaha, vad ska jag göra? Nu är jag fast då, för nu har jag misslyckades 4 gånger. Ja, men ta fram fler då. Jag måste ändå typ flyga. Jag fastnar här uppe också. Vilken skitbana! Eller så är det vi som är dåliga. Kan vara så. Så, nu är jag på andra sidan. Ja, jag med. Men hur kunde jag landa där borta? Det är ju inte ens möjligt. Gud, så konstigt. Hej Play 2, I need to tell you. Nej, du behöver inte läsa högt. Varför? Nej, för du kanske står något hemligt. Ja, det står ju något annorlunda för mig här. Är det något hemligt alltså? Kanske. Okej, jag säger inget. Okej. Ska vi se. Då kommer ett litet rum, en kista, en säng. Massa tavlor. En blomma. Hej. Ser du mig? Pressure plate. Ja, jag är på andra sidan här. Jaha. Jag fick en dead bush. En vad? Dead bush. En död buske? Ja. Ska man testa att gå här eller hur ska vi hitta det? Vilken poppy. Tänk om det händer något. Ja, men det är väl något liknande att du ska stå på en och jag ska stå på en. Jaha. Eller? Jaha. Ja, upp då och gå. Men ska man kunna lista ut det på något sätt? Eller? Ja, antagligen. Kanske är någonting i rummet innan. Eller, det var en massa tavlor och skit. Men jag hade inget rum innan. Nähä, det hade jag. Eftersom man kan gå ut igen så antar jag att det är något sånt. Men för satan! Okej. Massa tavlor. Vart låg din blomma eller din buske?
Stå på en då. Japp. Nej, ta en i hörnet kanske. Japp. Vi kör den här taktiken istället. Okej, okay, det gick inte. Jag tar nästa. Ja. Så. Det här är lätt bästa taktiken. Okej, okay, jag tar nästa. Om vi ens ska göra så här. Ja. Hur ska vi göra då? Det är ingen som vet riktigt. Mm, nästa. Nästa. Japp. Nej. Ja. Så här kan man hålla på. Nästa, tack. Och så tar vi nya tag. Och så tar vi nya tag. Nästa. Eller, va? Va? Och nu skulle ta nästa där. Jag bara sa någonting. Ja, fortsätt. Är det så här man ska göra, tror du? Jag vet inte. Jag tror inte det. Ja, fortsätt. Vad ska man annars göra då? Nästa. Nästa. Okej, okay, nästa. Ja, vi är ju så himla... Ja, men nu kör vi klart. Ja, vi måste testa det här innan. Det här är första tur. Nu är har vi ny... provat att öppna dörren bara? Ja, just det. Nu är... Nej, sluta. Jag kan inte öppna. Fan. Jag såg inte att det fanns knappar där. Nej men fan, fan. Fan har vi gått runt och bara blip, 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 blip. Åh, herregud. Jaha. Jag kan inte gå ut. Inte jag heller. Jag sitter fast. Jag med. Hallå? På riktigt alltså? Jag med. Det är någon minecart-bugg. Jag tar sönder lite glas kanske. Varför skulle det gå bättre? Kanske. Du kanske kan ta sönder min minecart och jag kan ta sönder din. Så. Aj, men... Vart tog du vägen? Nu ramlar jag genom golvet. Ja. Jaha, vad ska jag göra nu då? Det är helt sjukt. Helt sjukt. Vilken felbyggd karta. Ja, men vad gör du? Men så ner igen. Vad gör du? Åh, herregud. Ja, kom ner här nu. Så. Ta sönder min. Nej. TP mig. Nej, jag kan tepa. Alltså vilken... Är det för att vi kör 1.7? Du ska in här. Ja, det ska jag. Åh nej, hoppa. Vänta, jag måste ändra mitt game mode. Varför det? Du bara flyger över annars. Jaha, nu är vi på samma. Är vi? Ja. Wow. Nej. Nej. Jag glömde dubbelpila. Ah! Banga. Bum, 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 bum. Jaha, hur fasen ska man komma upp igen då? Nej. Allvarligt. Det såg inte ut att vara någon svår parkour annars.
Nej. Bara mitt tangentbord vill hänga med så ska det inte vara några problem. Inte som den andra kartan vi körde. Oh, herregud. Ja. Det börjar bra. Satan. Fel sida. Ja. Hur vet man vilken sida man skapar då? Nej. Va? Nej, det är inte heller rätt. Jo, det är det. Jo. Mm-hmm. Oj, nej men ska... Nej men, jag sitter fast. Ska vi vara tillsammans nu eller? Ja, ja. Ja. Men jag har ju en hemlis som jag inte får säga. Har du? Det har det säkert du också. Var ska jag ta vägen då? Men... Här. Men, sluta ring. Hur kom du upp dit? Hoppa upp på träet. Jaha. Och så upp på stolpen. Du är stiv, tror jag. Nej, det är inte. Ja, jo, det är jag. Så har du din luva och allting, men du har stiva ögon. Nej, där! Nu kör vi! Jag fick ju ett stivhuvud. Du är ju en creeper. Ja, ja, ja! Jag tror det var bug. Aha. Hur kan du vara så långsam? Det var skyltar där under. Ser du? Skyltar? Ja, under trappen. Ja, nu är någonting med massa färger här igen. Jaha. Där nere var vi ju. Vad är det? Vad är det här? Ja, det är en tripwire man ska hoppa, tror jag. Var ska du hoppa? Men det ser ut som den tripwire här. Ser du den? Den Nej. Syns jättesvagt. Vart? Det är en tripwire här. Rakt ner. Ja, jag ser den. Jag hoppar och ser vad som händer. Åh, snyggt! Fast man måste vara snabb, verkar det som. Man måste vara snabb, ja. Okej, gör du då. Okej. Jippo! Åh, vilken fin värld. Ja, vad vackert. Ja, sådär. Halvfin tycker jag. Warning, bridge under construction. Ja, okej. Okay. Vad händer om man dör här då? Då dör man, eller? Ja, då är man... Så ta... Men vi gör det inte samtidigt. Vi fick ju TP om en av oss dog. Ja, just det. Så, säkra för att osäkra. Det gick bra för mig. Du hoppade ändå. Ja, alltså. Efteråt hela tiden. Ja, men ändå. När du hade landat. Ja. Okej, jag går in här då. Train station här. Det är låst. Built for Dr. King. King Kult. Fortfarande låst. Åh! Är det? Yes. Är det? Nej, nu jag kom upp. Jag tror det hade fastnat. X marks the spot. Ja, leta efter X-et. Men det måste ju vara i den där kupolen eller som vi var vid. Vilken kupol? Nej. Emergency TNT, den ska jag inte dra i, va? Nej. De är bara för dekoration. Där borta ser du... Oj, massa tavlor. Jag tror vi ska in på train station här på något sätt. Här ska vi komma in. Men för att komma in här måste vi hitta ett X. Kan det vara här? Nope. Men vart var ditt ex på din karta? Ja, vadå karta? Ingen karta. Mm, hur vet du att vi ska hitta ett ex då? Du sa ju det. Ja, men det var ju en karta och exet var ju utplacerat. Ja. Är du där då? Nej. Är du vid exet då? Nej. Här står det ex. Ja, här är kartan.
Ja, vi ska, jag fattar, vi ska ut till den där kupolen, men hur ska jag komma dit? Det är det som är frågan. Jag har hittat exet. Ja, det har väl jag med. Eller vadå? TNT-grejerna. Ska jag dra emergency TNT? Vart är du nu då? Du Vid menar att train station. den är ute? Ja, precis. Du menar att exet är bakom här? Upp i himlen var det. Där borta. Ser du? Vänd om. Ja, precis. Vi ska bakom train station här. Ja, så om vi smäller det där så åker det där ner på något sätt. Testa, smäll på. Ska jag Jag har gjort. då? Okej. Okay. Tänk om vi inte ska då. Jag har gjort ändå. Hände inte ett skit, han öppnade och stängde dörren här. Skojar du? Jag skojar ingenting. Men vad är det för... Det är ju såna här grejer överallt. Uh-oh. Smäller det? Nej, men det hände någonting när jag drog i spaken. Ja, det är där du står. Ja, men... Jaha, det är det där exet. För där är ju en sån där rund Du grej. ser ingenting här under, eller? Vad är det som... Jaha. Det är bara dem. Ja, men ser du någonting under? Nej, bara redstone. Åh nej, jag kom inte upp! Dra i spaken ditt S. Finns det någonting man kan bränna? Nej, det är Ha? dusch. Jag bränner piston. Har du provat de här då? Vilka då? Ja, de är provat. Men här står det grejer. Vart? Ja, nu förstår jag. Jaha. Har du varit och kollat här? Ja. Det är någonting här. Train access. Opposite of up. Den i mitten ska vara ner. Jaha, okej. Så. Sen då? Jävla dosattack. Vad är det för jävla datatermer? Jag fattar inte sånt. Ja, men då är det... Pixar är väl upp då och Charlie Sheen är Ja, ner. för fan. Varför är Charlie Sheen ner? Han är alkis. Ja, men då är han ju uppåt. Ska han vara uppåt? Ja, men det beror på om man tar en uppåtjack eller nedåtjack. Jaha. Sen de där två sista vet jag inte vad det är. Charlie Sheen. Det dosattack. Det är Down. säkert ner. Ja, det tror jag också. Och det där sista upp. Kim.coms service. Ja, men då testar vi Charlie Sheen här. Jajamän! Fasen. Ska vi verkligen åka minecart? Man kommer inte ur dem. Så jag skiter i det. Ja, men jag vill åka. Ja, men du kommer inte komma loss. Tror du inte? Testa. Jag får väl slå loss den då. Det är någon bugg. Jo, för att nej, det är nytt. Det är som hästen, man får trycka på skift. Det står press L skift to dismount. Nej, det visste inte vi för vi är noobs, vet du. Då ska jag också åka. Varför det? Men du Vad sitter ju äter de? konstigt. Tjoho! Och jag ser ingenting. Varför sitter jag så här långt ner i den? Varför åker jag tillbaks igen? Jag ser bara ett huvud komma farandes. Så himla roligt. Varför hamnar du där nere? Place TNT-block here. Jag har inte fått något jävla TNT-block. Skulle vi ha haft ett TNT-block? Det stod ju emergency TNT på ens bak, men jag fick inget block. Ja, vi får gå tillbaks. Vi skulle väl hitta ett TNT någonstans då. Ja, men nej. Det är någonting som inte riktigt stämmer. Jag drog den där spaken och det enda den gjorde var att öppna en dörr. Har vi kollat i den här kistan längst upp här då? Nej.
Nej, det var två. Nu ska du komma in. Det kommer inte gå. Nej. Inte riktigt. Okej. Okay. Eller är det det som är med det här att göra? Va? Nej, jag tror man skulle, att man skulle... Nej, va? Nej, va? Nej, nej. Det står ju någonting med TNT här. Vart? Men vart skulle jag få TNT ifrån? Det finns ju inte direkt någon dispenser här. Nej, precis. Här, jag hittade. Vart då? Två stycken. Vart? Only use TNT ever advised. Okej. Okay. Men vart hittade du det? Här uppe i huset! Man skulle dra i spaken så öppnades järndörren. Jaha, du kallade in i dörren. Nej, just det. Lång väg för att åka minecart också. Ja. Place TNT block here. Då räcker det väl med en då? Hur ska vi sätta på det då? Jaha, du fick sån. Nej! Hopp. Vad sätter jag till då? Kan man spränga diamant? Hoppas, annars ska vi köra då. Kunde man... This way. Put inte ner mig nu. Kill yourself. Varför? Nej, det är vatten där nere. Så det är lugnt. Ye! Lever du? Som fasen. Det var någon dörr som öppnades. Är den bakom en sån här tavla eller... Eller? Jag vet inte. Ja, du försvann. Hej. Sen då? Någon måste ja, men, gå då. Eller? Det är inte öppet. Jaha, vänta då. Tack. Ja, men hur ska jag komma in då? Jag vet inte, för jag har ingen smak. Men har du ingen knapp någonstans? Nej. På riktigt? Då får jag vara snabb som fasen. Jag måste lista ut vilken det är. Jag säger till då. Jag hör. Nej. Se till när den har stängts igen. Okej. Okay. Det gör den inte va? För att jag står på den. Ja. Det är bra. Ja! Yeah! Okej, okay. Jag är play too. Min dörr öppnades inte. Är den inte? Nej. Nu då? Ja. So, I told play 2. Okay. Du skulle ju inte säga. Nej. Jag tror det står samma på våra, båda våra skyltar faktiskt. Nej, labyrint. Du kanske är på taket och ska leda mig. Ja, det. Ja, här borta. Ja, kom hit. Det. Ja, jag ser dig. Ska jag se vad det står på den här. Så, bäst att gömma den. Stå still! Stå still! Okej. Okay. Okej, okay. Häråt. Nej, du, det gick inte. Jo, vänta. Jo, här. Kom nu, lilla råttan. Kom då. Vill du ha en ostbit?
Ja, tack. Så, varsågod. Vänta! Vad ska jag vänta på? Jag skyltar. Men jag ser inte vad som står där. Oh, nej, vad spännande. Oops! Aj! Vänta! Think before removing. Okej. Titta noga nu. Titta noga nu. Det är redstone och så är det pressure plates. Och så golv då. Resten. Det kista där med. Ja, det är det här rummet tror jag. Okej. Ja, men då är det ju rätt lätt. Hur det är vänt. Då är det ju vänt alltså. Oh shit. Då ska det ju vara en redstone här. Där. Jag tar den. Nej, men det här är ju... Och den ska vara där. Har Kolla, du lyset. redstone? Nej, jag tog ju från kistan. Ja. Och sen den, och då borde den ska vara där. Ja. Och den ska vara till väggen. Den här idén var inte dum. Och shit, vad felvänt det blir. Ja, men jag kan stå så här och titta, så blir det rätt. Sätt en Vad ska redstone jag göra? där. Det här blir visst rätt om... Hjälper det lite? Klart det hjälper. Ja, det kan jag. Ja, vänta då. Herregud vad du klistrar och har dig. Det är ju jättelätt. Va? Då ska det ju vara... Det är bara varannan. Och så pressure plates under dem då. Ja, just Där det. och där. Ställer jag mig på den högra. Och jag är den vänstra. Jajamän. Så jävla bra är vi. Så jävla Ska vi bra köra egentligen. samtidigt, eller? 1, 2, 3. Oho! Verkar som att vi är klara med kartan. Om ni hör vad jag säger. Yeah! No, Oh, nausea-effekt. fasen. Nausea. Jag mår illa! Illa. Jag mår illa när farbror Camilla Jag står och tror... myser med sin villa. Massa grejer nu. Okej, tack kära barn för att ni tittade. Vad var roligt. Den var halvrolig kartan. Skulle varit längre och de skulle tagit bort det där med färgerna för det var bara efterblivet. Kul att ni tittat. Ska vi se om vi kan... jag vet inte vilken dag det läggs ut, men... kanske på tisdag. Ja. Ska se. Jag hoppas att jag ska göra mitt bästa för att det blir FTB på torsdag då. Ja. Okej! Okej. Hej då! Hej då!